Kära vänner, vi är här för att lyssna till en förebild och en inspiratör. I hård konkurrens har vi utsett Gunilla Osvald till årets alumn. Jag ska förklara varför. Gunilla Osvalds bana tog fart 1983 efter hennes apotekarexamen. Direkt efter examen stannade hon kvar vid institutionen ett år med tanken att forska. Men snart blev det arbetsliv och Astra, där hon trivdes så bra att det blev 28 år i företagets tjänst. Under de första åren arbetade hon parallellt med läkemedelsutvecklingen på arbetet med sin doktorsexamen. Och 1994 kunde Gunilla Osvald titulera sig doktor. Bara det en bedrift. Inom Astra såg man tidigt Gunillas potential och hon fick ledande positioner på Astra och senare AstraZeneca. Bland annat som vice president med ansvar för produktportföljen inom neurodegenerativa sjukdomar. När det var dags att göra något annat blev det BioArctic, där hon tog plats i koncernledningen 2013 och där Gunilla Osvald året efter blev vd. Dessutom har hon under tiden varit styrelseledamot i SP Process Development AB. Allt detta imponerar och inspirerar, men mest av allt blir jag begeistrad av arbetet tillsammans med Lars Landfelt och Per Gällefors. Trion har ju, som ni antagligen vet, utvecklat Alzheimer-läkemedlet lecanemab. Ett arbete som universitetet också uppmärksammade med Uppsala universitets innovations- och entreprenörspris år 2025. Ur den beslutsmotiveringen saxar jag. Under hennes ledarskap har BioArctic i nära samverkan med akademi och industri utvecklat läkemedlet lecanemab. Det första som visat sig kunna bromsa sjukdomsförloppet vid Alzheimers sjukdom. Läkemedlet är nu godkänt i flera länder och används av tusentals patienter världen över. Det är ett tydligt exempel på Gunilla Osvalds förmåga att omsätta avancerad forskning till konkret och livsförbättrande samhällsnytta. Gunilla Osvald är en inspirerande förebild för studenter och forskare, särskilt kvinnor inom naturvetenskap och teknik. Hennes arbete visar att det är möjligt att förena vetenskaplig integritet med ledarskap, entreprenörskap och global påverkan. Jag kommer alldeles strax att välkomna Gunilla Osvald upp på scen för att få hålla en kort introduktion till kvällens tema. Från labb till patientnytta. Men innan dess vill jag presentera vår panel. En grupp framstående alumner från Uppsala universitet. Sara Mangsbo, professor vid institutionen för farmaci vid Uppsala universitet. Erik Hultgård, analytiker på DNB Carnegie. Karin Meijer, vd för Center for Translational Research Sweden. Panelsamtalet kommer att ledas av vår moderator Anja Sandström, professor vid institutionen för läkemedelskemi vid Uppsala universitet. Och nu, kära vänner, en stor applåd för årets alumn Gunilla Osvald. Tusen tack. Ett stort tack för den här fantastiska utnämningen. Otroligt glad och stolt och hedrad över att ha fått blivit Uppsala universitets alumn.
Uppsala har ju förstås en väldigt, väldigt speciell plats i mitt hjärta eftersom det var här som jag är utbildad och det är här som jag har väldigt mycket att tacka. Det är också otroligt att se att det är över 600 personer som har kommit hit en vardagskväll för att vara med på det här eventet. Och om man ser vilka det är som har tackat ja och kommit hit idag så är det en väldigt det är olika anledningar tror jag att man har kommit hit och vill lyssna på mig och på oss här. Naturligtvis är det många som jobbar på universitetet, en hel del studenter. Men det är också representanter för kommunen, regionen, landstinget, sjukvården och en hel del från life science-industrin, biotech, investerare och många som är intresserade av Alzheimers sjukdom, kollegor från BioArctic och min kära familj och vänner. Alla ska känna sig varmt välkomna hit ikväll. Och jag har försökt när jag satt ihop min presentation nu att plocka lite saker som kanske kan intressera olika delar för er. Och sen vill jag förstås säga varmt tack också till panelen som vill vara med här och förgylla den här kvällen för oss allihopa. Och det är ett gäng stjärnor som ni kommer att få träffa om en stund. Och jag vet att det finns många stjärnor i publiken också, så det är många i publiken som skulle kunna ha suttit här också ikväll. Men det fanns inte så många stolar här utan det blev vi. Precis. När jag ska berätta nu lite grann så ska jag börja med patienten. För mig är det väldigt mycket patienten i fokus. Min drivkraft är att jag vill hjälpa patienter och det är det jag ägnar mig åt om dagarna. Det här är BioArctics vision. With patients in mind, we're committed to our vision, a world where science defeats severe brain diseases. Och det tycker jag sammanfattar, för det handlar om vetenskap, forskning, innovation och patienter. Och jag ägnar mitt liv åt patienter med hjärnans sjukdomar. Sverige är ju också någonting som jag tycker vi kan vara otroligt stolta över. Inte minst i den här turbulenta tiden så är man ganska stolt att vara svensk. Innovation, högkvalitativ forskning och ett holistiskt tankesätt kring patienter. Det är vad vi står för. Vad jag står för, det är också utveckling av läkemedel, utveckling av organisationer och bolag och utveckling av människor. Jag kommer att komma tillbaka till det. Samverkan är otroligt viktigt. Samverkan med universitet, industri, olika industrier och olika verksamheter och sjukvården. Jag har ägnat mitt liv åt läkemedelsutveckling och jag har haft förmånen att vara med på hela resan från tidig innovation och hela vägen med discovery, preklinisk forskning och klinisk läkemedelsutveckling. Jag har också haft förmånen att vara med i registreringsfas och ta 3 olika läkemedel till marknaden. Och det största i mitt liv det är att få vara med och ta fram lecanemab till marknaden tillsammans med BioArctic. Och jag kommer tillbaka till det. Det kommer ju härifrån Uppsala den här tanken om professor Lars Landfelt. Att jobba med läkemedelsutveckling kräver tålamod. Det tar lång tid och kostar väldigt mycket pengar. Man brukar säga att mellan 10 och snarare 20 år är det för att få ett läkemedel till marknaden. Och det kostar över $1 miljard. Så det är väldigt mycket pengar det handlar om. Hemskt många läkemedel som man börjar prova blir aldrig något läkemedel. Och då, som jag är skolad av från AstraZeneca så fick man lära mig att det är 5 saker som man ska se till att göra rätt. 5 R's för att minska risken att det ska misslyckas eller att det inte ska bli ett läkemedel. När jag kom till BioArctic så la jag snabbt till en 6:e. För små bolag så är det, och även stora bolag så är det väldigt viktigt med den 6:e. Det är viktigt att man har rätt target, att rätt målprotein, att man angriper rätt sak och att man har rätt modalitet.
Sen att man har rätt patientpopulation. Att man ser till att man ger rätt dos och får in rätt läkemedelskoncentration i hjärnan i det här fallet. Att man gör rätt studiedesign. Att man har rätt säkerhetsprofil så att man kan ge en dos så att man kan få en effekt. Och det sista som jag har lagt till då sen jag kom till Bioarctic, att se till att ha rätt samarbetspartners. Det är otroligt viktigt. Och om vi tittar på hur vi har gjort det då i fallet med lecanemab för Alzheimers sjukdom, så är det här en av orsakerna till att det har blivit ett läkemedel hela vägen. Och jag tänker inte gå igenom de alla delar, men jag kan säga att det har varit väldigt många som har misslyckats inom Alzheimers sjukdom. Och lecanemab är då världens första sjukdomsmodifierande behandling som har fått ett brett godkännande runt om i världen. Och är idag godkänt i 52 länder. Och det är mycket tack vare det här och att det är kopplat till genetiken i botten. Nu ska jag komma in lite grann då på neurodegenerativa sjukdomar. Det är ju sjukdomar som påverkar väldigt mycket personer runt om i världen. Och det är ofta kopplat till ålder och vi blir äldre och då får vi en större risk att få de här sjukdomarna. Och vi ser att det kommer att fortsätta öka mer och mer. Det här påverkar patienter, men det påverkar också många familjer och anhöriga och kommer med stora kostnader för samhället. Så kan vi göra en insats här så kan vi påverka väldigt många personer. Det som är fantastiskt bra inom Alzheimers sjukdom just nu, det är att det är ett stort genombrott på gång. Både vad det gäller diagnostik, där man kommer nu med de första blodtesterna där man kan hitta patienter tidigt. Och det andra är de här sjukdomsmodifierande behandlingarna som påverkar den underliggande sjukdomen. Och där vi är en av dem som är först i världen. Det här är en bild som beskriver, till vänster så ser man då en frisk hjärna och till högra delen där så ser man en Alzheimer-hjärna, en svårt sjuk patient. Man ser hur hjärnan krymper helt enkelt. Vad man har lärt sig de senaste åren är att man kan hitta olika markörer i kroppen som utvecklas olika tidigt. Och om man ser, jag vill se om jag kan visa, här får man idag diagnosen Alzheimers sjukdom, mild, moderat och svår. Steget innan heter mild kognitiv svikt. Och det är de stegen som vi har jobbat med då, som kallas tidig Alzheimers sjukdom. Men man ser att till och med 20 år innan man får symptom så börjar man kunna se förändringar i kroppen. Det som kommer först är amyloid och sen kommer tau på olika sätt. Och sen kan man mäta det och se det i hjärnan. Olika typer av biomarkörer gör att man kan följa och identifiera patienter. Man kan följa sjukdomsförloppet och se ett läkemedelseffekt. Och till vänster ser vi digitala tester som kommer mer och mer, kognitionstester. Sen ser vi en amyloid PET-hjärna och Uppsala var en del i världen som var först med att visa på amyloid PET. Och det röda man ser där, det är amyloidinlagringar i hjärnan. Och det blåa, då har man inte så mycket amyloid. Utan det röda och gula är mycket amyloid. Så här är en riktig Alzheimer-patienthjärna. Man kan också se förändringar i ryggvätska och i blodprovet. Och blodproverna är det som kommer nu. Och där är Sverige också bland de världsledande. Jag tog med den här bilden för att visa på, den här kommer från Uppsala från början. Och den blåa är en frisk ung patient. Den i mitten är en individ som har börjat få amyloidinlagringar. Och den högra hjärnan är en full Alzheimer-patients hjärna. Vad våran behandling gör och andra motsvarande behandlingar som då tar bort de här amyloidinlagringarna är att driva det åt andra hållet. Så vi ser att man helt kan rensa bort
de här inlagringarna i hjärnan på ett väldigt kraftfullt sätt med de här behandlingarna. Så mäter man då också olika delar av patientens förmågor. Och då är det ett mått som kallas CDR Sum of Boxes. Och det mäter 3 stycken kognitiva domäner och 3 stycken funktionella domäner. Man mäter minne, man mäter orienteringsförmåga, problemlösning och bedömning. Man mäter också hur man klarar av att göra dagliga aktiviteter. Och man klarar av att handla, att sköta bankärenden. Och man klarar av att ha sina hobbies. Och man klarar av att klä sig och ha sin egen hygien och så vidare. Så det är de här 6 olika dimensionerna som man tittar på i de kliniska studierna. Och vad man har sett då med lecanemab är att man kan bromsa sjukdomsförloppet och hjälpa patienterna på det sättet. Så att man får en längre tid när man kan vara i de tidiga skedena och då leva oberoende längre. Vad vi också har sett i den tidigare forskningen som pågår nu, det är att ju tidigare man börjar behandla, desto bättre ser det ut att effekten ska kunna bli. Det som är hoppfullt för Alzheimer-patienter är också att det är väldigt mycket forskning i det här området. Man håller på att förenkla diagnostiken som jag sa med blodprov. Det kommer enklare och bättre sätt att administrera läkemedlet. Det blir bredare och bredare indikationer. Man kommer att kunna ge fler och fler och man tittar på om man kan börja ännu tidigare. Det pågår studier just nu runt om i världen när man tittar på innan man får symptom. Man kan se de här förändringarna på de där markörerna som jag visade, men ännu har patienterna inte fått symptom. Kombinationsbehandling är också något som vi kommer att se i framtiden, där man ger, precis som om man har smärta, ont någonstans, så får man ju kombinera olika läkemedel. Det kommer vi att se i det här området också så småningom. Och man måste jobba med, det är vissa biverkningar som kommer med de här läkemedlen, precis som med många andra. Och kan man hitta ett sätt att komma runt och få mindre biverkningar, så är det också viktigt i framtiden. Och sen kommer vi till hjärntransportörer. Att få in läkemedel in i hjärnan är en utmaning. Och kan man hitta sätt att få in läkemedlen ännu bättre in i hjärnan, så kan det också hjälpa till att få en bättre effekt. Det som är roligt i Sverige, det är att Sverige är bland världsledande i de här områdena. Både vad det gäller tidig diagnostik, nya läkemedel. Vi har också en fantastisk omvårdnad i Silviahemmet, både utbildning och omvårdnad. Vi har också bland världens ledande i prevention och livsstilsfaktorer. Finger system som vi alla kan lära oss. Som handlar om att det är bra att röra på sig förstås. Det är bra att ha sociala sammanhang, att hålla hjärnan i trim. Att inte dricka för mycket alkohol. Lite kanske är bra, men inte för mycket. Och att man ska se till att sköta sitt hjärta. Så det som är bra för kroppen är också bra för knoppen, brukar man tänka. Och sen är vi duktiga på register. Vi har våra personnummer och har bra register i Sverige som kan också hjälpa till i den här forskningen. Nu kommer vi tillbaka till Uppsala och grundarna av BioArctic är Lars Landfelt och Per Gällefors. Och Lars Landfelt ska ha all ära för lecanemab, och till vänster där så ser vi hur han kartlade olika svenska familjer och upptäckte först den svenska mutationen för Alzheimers sjukdom och sen den arktiska mutationen från Alzheimers sjukdom. Därav att bolaget fick namnet BioArctic. Och vad man såg var att de patienterna hade förhöjda nivåer av sådana här amyloidinlagringar i hjärnan. Och då tänkte Lars, tänk om man kan göra en antikropp som är selektiv, går in och tar bort de där farliga, giftiga ansamlingarna. Och det började han med vid Uppsala universitet. Och sen så bildades BioArctic som en avknoppning från Uppsala universitet. Flyttades sen till Stockholm
Och Per och Lars har en fantastisk vision för bolaget. De vill bygga ett nytt svenskt lyckosamt läkemedelsbolag. Från att Pharmacia har lämnat och Astra har till stor del lämnat Sverige. Det finns kvar i Mölndal en stor produktion i Södertälje. Men de vill vara med och bygga ett nytt lyckat svenskt läkemedelsbolag. Och det tyckte jag var en väldigt häftig vision när jag var på intervju där för många år sedan. Och så ville de också att det här läkemedlet som de då hade, som precis hade börjat kliniska prövningar, det skulle vi också börja sälja i Norden. Och det tyckte jag, det där vill jag vara med på. Och det är 13 år sedan. Och här ser vi också Lars när han står och presenterar resultat på en stor kongress inom Alzheimerområdet. För er som jobbar inom biotechområdet och jobbar med startups eller annat så vet man att finansiering är en utmaning för små bolag. Vad vi har gjort inom BioArctic är några saker som har varit väldigt lyckosamma. Dels är det att vi har varit väldigt framgångsrika och fått statligt stöd från svenska Vinnova. Ibland ganska små pengar, men de har haft en enorm utväxling när man har fått dem vid rätt tidpunkt. Vi har också fått 5 olika anslag från Horizon 2020 som är Europas system i det här. Och det är ganska unikt att kunna få så stora och så många anslag som vi har fått. Sen har vi en affärsmodell att vi ska jobba med stora andra läkemedelsbolag. Och BioArctic har jobbat med Eisai, ett stort globalt japanskt bolag, ända sedan 2005. BioArctic bildades 2003, 2005 var första samarbetet. Och vi har ett väldigt, och det är de som har utvecklat lecanemab och ska ha mycket cred för det. Men de hjälpte till att finansiera väldigt mycket uppbyggnaden av BioArctic. Och sen, jag har kommit in och hjälpt till med ytterligare samarbeten med Eisai, ett samarbete med AbbVie, amerikanskt bolag, ett samarbete med Bristol Myers Squibb, ett annat stort amerikanskt bolag, och nu senast med Novartis, ett schweiziskt stort bolag. Och det här har ju då gjort att idag så är BioArctic välfinansierat och har goda finanser så att vi kan verkligen fokusera på fortsatt innovation och hjälpa patienter framåt. Och det är ganska avsevärda pengar som ni ser att vi har lyckats attrahera och har, om allt går bra, fortsatt god finansiering framöver. Den här är en annan del man kan göra för att få finansiering, och det är att gå till börsen. Och vi gjorde vår börsintroduktion 12 oktober 2017 och gick in på midcap i Nasdaq Stockholm. Och sen så januari 23 så blev vi uppgraderade till large cap. Och det var en väldigt speciell dag. Och ni kan se vår aktiekurva. Nu är den inte uppdaterad idag, förstår jag att det har gått ner en del. Men det har ändå, om de som gick in i samband med börsintroduktionen har jag lärt mig att det heter 10 baggers. Om man gör mer än 10 gånger det man gick in. Så vi är en 10 bagger och ännu mer på BioArctic. Så att vi har haft en man ser också väldigt tydligt när vi har haft viktiga readouts ifrån olika studier. Då går det upp. BioArctic idag är ett fantastiskt fint bolag som är bland de världsledande i 2 olika områden. Det ena är att ha sådana här selektiva antikroppar mot felväckade skadliga proteiner. Där lecanemab är den första för Alzheimer, men vi har också Parkinson, vi har ALS och nu Huntington också. Det andra är att vi tar fram sådana här hjärntransportörer som hjälper till att få in antikroppar och andra modaliteter in i hjärnan på ett bra sätt. Och här på de här bilderna så ser vi till vänster så är det en mushjärna, och det gröna det är när antikroppen har kommit in i hjärnan och nått sitt målprotein. Den högra är samma antikropp, men här har vi kopplat ihop den med BioArctics hjärntransportör. Och det ser man ju ganska tydligt att väldigt mycket mer kommer till rätt ställe. Och det här går fort och det är en bred och djup distribution. Så vi når områden som man inte riktigt når. Så det här tror jag är framtiden, och det är vad vi ser är nästa generation som vi jobbar på.
Så här ser vår portfölj ut idag. Vi har antikroppsprojekt som jag sa i de olika områdena och vår hjärntransportörportfölj som vi nu har kopplade i alla olika områden. Den växer och växer. Och där kommer vi att se fortsatt tillväxt. Jag ska bara säga, Bioarctic, nu är vi framgångsrika, det går väldigt bra. Det har varit en resa som inte bara har varit the highway, utan vi har också haft några tuffare motgångar och lite turbulent tid. Men vi har utvecklats på ett väldigt, väldigt bra sätt. Från det lilla bolaget med Per och Lars från början till där vi är idag. Över 140 personer och med de här fina samarbetena runt om i världen. Och är då både ett R&D-bolag som håller på och förbereder nu för kommersialisering i Norden och är också ett plattformsbolag och kan göra affärer med andras antikroppar eller modaliteter som de vill få in i hjärnan. Och det var ju det vi gjorde med Novartis alldeles nyligen. Vi har sedan förra året kommit in i vad vi kallar en ny era. Våra första år, de var uppbyggnadseran, foundation-era. Sen så från förra året så kom vi in i vår tillväxtera. För nu har vi kontinuerliga tillgångar. Vi får royalties hela tiden ifrån vår partner Eisai. Och dessutom får vi milstolpsersättningar när vi kommer till vissa leveranser. Så att vi kan med våra andra samarbetspartners. Så nu kan vi fortsätta bygga och utveckla bolaget och göra ännu mer i framtiden. Och vi hoppas på att sen komma in i expansion era, men det är längre fram. Vi har satt upp ambitioner till 2030 i bolaget. Hur ska vi komma till Per och Lars vision från början? Då att bli ett riktigt framgångsrikt stort biofarmabolag i framtiden. Det första är förstås att få Leqembi att det ska etableras som en bra behandling för Alzheimers sjukdom runt om i världen. Nästa är att vi ska ha en balanserad och bred pipeline med projekt i alla delar utav läkemedelsutvecklingen. Vi ska göra ytterligare affärer med olika stora bolag och så småningom så ska vi också börja dela ut dividends. Jag tappar det svenska ordet här. Utdelning säger vi på svenska, utdelning. Jag har en styrelsemedlem här som kan hjälpa mig, precis. Så vi får se när styrelsen och stämman sen bestämmer sig för det. Men det är ett väldigt framgångsrikt bolag som har en god finansiell situation nu. Nästa del som jag vill prata om är ledarskap. Och vadet är viktigt, vad vi gör, men också hur och ledarskapet. Och på Bioarctic så har vi några delar som vi jobbar mycket med. Och alltså det som förenar oss, vi vill göra gott, vi vill hjälpa patienter. Så patienten i fokus, with patients in mind, det är vad vi pratar om. Vi är också väldigt vetenskapsdrivet och datadrivet innovationsbolag. Vi har stort fokus på projekten. Det är därför vi går till jobbet, för att se till att utveckla projekten så att de kan komma till patienterna. Vi jobbar också mycket som ett bolag. Jag har sett för mycket silos i mina dagar så att jag är väldigt mån om att vi i bolaget jobbar som ett bolag tillsammans. Och vi jobbar med 3 ledarskap. Vi jobbar med det viktigaste som är självledarskapet som gäller för varje medarbetare. Och sen har vi projektledarna som har en stark roll. Och sen är det linjecheferna som är mera enablers som hjälper till att utveckla personer och tekniker så att de finns för projekten. Och vi har våra värdeord handlar om care, challenge and collaboration. Och de har vi utvecklat och jobbar aktivt med hela tiden. Så att alla olika, det är inte bara någonting som kommer från HR och som i mitt tidigare liv man skulle implementera i verksamheten. Här kommer det nerifrån. Personalen själva har varit med och valt vilka värdeord vi ska ha och framförallt vad det betyder. Och mitt ledarskap så har jag blivit hört att hur man definierar mitt ledarskap handlar om varmt hjärta, kallt huvud, rena händer och snabba fötter. Så att det har jag tagit till mig. Men det handlar också väldigt mycket om en tydlig vision och tydliga mål. Att man är inkluderande och engagerar ens medarbetare. Att man kommunicerar och kommunicerar och kommunicerar.
Att man har en god struktur så att alla vet var beslut fattas och så vidare. Och att man jobbar med kontinuerlig utveckling på olika sätt. Av verksamheten, av medarbetarna och inte minst med sig själv. Livet är ett ständigt lärande. Och ingenting hade hänt förstås. Ett läkemedel kommer inte till marknaden utan all fantastisk personal och alla fantastiska samarbetspartners och patienter och anhöriga och sjukvården. Så det här får exemplifiera det. Så med det så säger jag bara att BioArctic är på väg. Vi har en fantastisk resa som vi har gjort så här långt. Och det beror på att vi har en väldigt bra vetenskap i grunden. Vi har fantastiska projekt, vi har jättefina samarbetspartners och vi har en fantastisk personal. Och allt vi gör, det är för patientens bästa. Så med det så tackar jag så mycket för er. Ja, stort tack Gunilla för din fantastiska presentation. Väldigt inspirerande. Och jag och panelen ser verkligen fram emot att få utvidga perspektiven på alla de här teman som du har berättat om här. Men först så tänkte jag att jag vill rikta lite uppmärksamhet mot vårt alma mater, Uppsala universitet. Speciellt nu när vi sitter här i universitetets hjärta, den här fantastiska aulan. Och för att uppmärksamma årets alumn, det vill säga en tidigare student vid Uppsala universitet. Min bakgrundsresearch säger mig att vi har 4 alumner här i panelen. Tidigare studenter från Uppsala universitet. Så jag vänder mig först till dig här Gunilla. Vad är din koppling här nu till Uppsala universitet? Vi hörde lite men det tål att höras igen tycker jag. Ja, men jag vill ju väldigt, väldigt gärna bli apotekare. Och det fanns ett ställe i Sverige då på den tiden och det var Uppsala. Och jag kände ingen här, men det var bara att flytta hit. Och jag är så glad och tacksam att jag fick den möjligheten. Så jag bodde ju här då först i 4 år och sen ytterligare 1 år. Och trivdes väldigt, väldigt bra på universitetet och här i stan. Och sen så tog min resa mig vidare då till bland annat Astra och AstraZeneca där jag stannade då i 28 år. Men under den tiden så fortsatte jag ju då ha kontakt med universitetet och jag var så kallad extern doktorand. Och sen efter jag hade disputerat så har jag ju hållit kvar och fortsatt med utbildning för studenter i många, många år. Och efter AstraZeneca avvecklingen där, det sista jag gjorde för dem var att hjälpa till att stänga forskningen 2012. Och efter det så började jag komma till BioArctic och bygga upp den delen. Och då har jag varit också mentor för research till exempel i Uppsala och hjälpt personer som har velat starta nya bolag och så vidare. För att Uppsala Innovation Center var också en fantastisk hjälp till AstraZeneca i samband med nedläggningen. Så att där fanns också en väldigt fin koppling mellan Södertälje, AstraZeneca och Uppsala. Så att Uppsala är väldigt varmt. Du håller kontakt hela livet och fått nya kompisar. Absolut. Ja, det är härligt. Men om vi går vidare då, Karin, om jag får ställa fram samma fråga till dig, vilken koppling du har till Uppsala universitet. Men jag skulle också vilja passa på och fråga kopplingen du ser till det här temat vi har idag och även koppling till Gunilla. Så om du... Ja. Ja, men först och främst tack så mycket för det här hedersuppdraget att vara med i den här panelen ikväll. Och jag börjar med det sistnämnda. Center for Translational Research som jag representerar då är ju en kontraktsforskning och utvecklingsbolag med 8 olika gruppbolag med 8 verksamheter i Sverige och Holland. Och vad vi gör är ju då att bistå våra kunder, det vill säga läkemedel och medicinteknikföretag, att hjälpa dem med det stöd och expertkunskap och olika moment som behövs för att ta en substans från labbet och till patient. Just det. Så det är liksom själva kopplingen. Och för att återknyta då till Uppsala så har jag ju precis som Gunilla
gjort både grundutbildning och forskarutbildning vid Uppsala universitet. Jag kommer ju från Uppsala, men det har ju också gjort att jag har stannat kvar. Och sen har jag dessutom haft förmånen att på olika sätt samarbetat med Gunilla. Vi har haft lite olika roller genom våra yrkeskarriärer. Så att det har varit väldigt, väldigt givande. Jaha. Mycket trevligt. Ska vi lämna ordet till Erik och höra också koppling till både Tema och Uppsala universitet, kanske Gunilla också här. Ja, men absolut. Erik Hultgård heter jag. Jag är utbildad apotekare också härifrån Uppsala universitet. Man kan väl säga att min roll, eller jag har tillbringat ungefär 20 år av min karriär med att analysera läkemedelsbolag, bioteknikföretag. Och min roll i ekosystemet och som det handlar om är ju att dels då att hjälpa forskningsbolag som har bra innovativa idéer att få finansiering. Vi hörde här Gunilla berätta att det kostar väldigt mycket pengar att utveckla nya läkemedel. Så att det är en del av mitt jobb att försöka hjälpa bolag att få tillgång till kapital. Den andra delen är ju då att vi ger råd till investerare, professionella investerare som vill investera i läkemedel och bioteknikbolag, var de ska allokera sina pengar, vilka projekt och vilka företag har bäst möjlighet att lyckas. Så i de bästa av världar då kan man säga att vi ser till att patienter får tillgång till läkemedel, bolagen kan utveckla sina projekt och investerare får då en avkastning på att de har investerat. Då. Och min koppling, jag lärde känna Gunilla för ungefär 10 år sedan. Jag kom i kontakt med Biarctic, vilket då resulterade i att vi hjälpte Biarctic att göra en börsintroduktion 2017. Där man reste då ungefär 1,5 miljard i externt kapital som har investerats i bolagets pipeline. Då. Så att jättehedrad och glad att vara tillbaka vid universitetet. Varmt en del välkommen. av den här panelen. Fint, spännande. Vi ska ju fördjupa oss i alla de här temana längre fram här. Men vi lämnar över till dig, Sara. Kopplingen till Uppsala universitet och eventuellt till det här temat, eller Gunilla också. Så jag började studera biomedicin vid Uppsala universitet. Och sen så parallellt med det här då så var det typ 2001-2005 så började jag disputera och doktorera då inom klinisk immunologi. Och det var ju då i samma lokaler som den här utvecklingen av den initiala antikroppen höll på med på Rudbeck-laboratoriet. Så jag hörde ju lite viskandes då om den här antikroppen och det hände lite saker. Det var ju väldigt spännande då. Och jag är ju immunolog så det här ämnet är ju också väldigt spännande för att jag skulle säga att förutom alla de här ledarskapsviktiga bitarna kring det och också forskningsbiten så har ni ju varit modiga. För att immunologiskt att våga gå in och behandla med antikroppar, de här biologiska läkemedlen i hjärnan. Det är en del val man måste modigt göra för att få effekt. Som också då har bäring på just säkerheten. Och här tycker jag faktiskt att ni har varit väldigt, väldigt modiga i era val. Och jag har ju också då fått följa det här ämnet vidare som lärare. Jag har jobbat mycket inom forskningen och följt ett annat ämne då inom onkologi där vi har haft 10 år tidigare en explosion av nya biologiska läkemedel. Och här sker det här på nytt när man får följa det, men lite vid sidan. Och också se då alla kollegor som forskar inom det här ämnet bidra med det här, men Biarctic i spetsen som på något sätt har sprängt barriären och möjliggör för nästa generations läkemedel. Och jag ska säga det, i våra kurser som har tagits fram av mig, men framförallt då Greta Hultqvist som jobbar också med den här blod-hjärntransportören, så får studenterna nu in silico och fundera på hur de ska ta fram sina läkemedel till hjärnan. Det här är väldigt stimulerande för studenterna och oerhört
roligt också att få se vad de här tankarna skapar för innovationer hos studenterna. Så ni är verkligen både modiga och bryter barriärer för oss andra. Kul att höra kopplingen, det att det går tillbaka till våra studenter också. Och föder nya forskare, ja, det är fantastiskt. Bra, vi kan ju konstatera att ni alla representerar väldigt viktiga bitar i det här ekosystemet, för att använda ditt ord, för att ta fram nya läkemedel som till slut ska nå patienten också. Och det leder mig väl över på temat från labb till patientnytta. Och jag tänkte att vi skulle börja prata lite om läkemedelsutvecklingsprocessen, den här långa processen som vi hörde du berätta om lite här också. Så jag vänder mig först då till dig, Gunilla. Det har ju forskats otroligt mycket på Alzheimers sjukdom de senaste decennierna, och det har varit hundratals läkemedelskandidater som har faktiskt utvärderats i klinisk prövning, det vill säga på människor. Men de flesta har ju misslyckats. Så hur kommer det sig att det var just lecanemab som var det första läkemedel som lyckades här? Vill du berätta? Nej, men det är en jättebra fråga, och det var ju därför jag tog med de här bilderna lite grann med de 6 right things to do, så att säga. Och dels så vet man att om man har en genetisk koppling, vilket ju lecanemab har, det kom ju ursprunget ur medicinsk genetik och Lars Landfells forskning. Så. Har man den kopplingen till genetik så har man en lite lägre risk och lite större sannolikhet att lyckas. Sen så, jag som har jobbat i det här fältet med Alzheimers sjukdom i många år, så såg man att innan man hade de här verktygen med biomarkörer så var det många patienter som har demens men inte av Alzheimer-typ som var med i de kliniska studierna. Och om man spär ut en fas 3-program med många andra patienter, då är det svårt att kunna visa en effekt. Så lecanemab var en av dem som var absolut först i världen, de studierna med vår partner Eisai, att verifiera att det var rätt patient genom att se att man hade de här amyloidinlagringar i hjärnan, så att man visste att man hade rätt patient. Och att man använder sig av biomarkörer för att ge rätt dos och ha en tillräckligt säker molekyl så att man kan gå upp i dos på rätt sätt. Och att för det, flera andra som har gått fram, de har försökt att gå fram fort och hoppa över fas 2. Det är en av mina käpphästar, hoppa inte över fas 2. Ta reda på vilken dos du ska ge. Så att man vet, och det är det man ska göra i fas 2. Och sen i fas 3 är de stora bekräftande studierna. Så att lecanemab är ett skolboksexempel på där man har följt processen helt. Hela vägen. Och sen en fantastiskt bra partner i Eisai som har drivit det här på ett bra sätt. Just det, intressant. Och höra också om de här biomarkörerna som är viktiga och rätt patientpopulation och så. Sara, om jag vänder mig till dig, du forskar ju på immunoterapi, du berättar lite om de här antikropparna och så, men var du förvånad över att det var just en antikropp? Ett så kallat biologiskt modernt läkemedel kan vi säga. Och inte de här klassiska små molekylerna, alltså små kemiska substanser som vi har haft traditionellt som läkemedel. Att det var just då en antikropp som skulle ta sig in i hjärnan. Vad tänker du om det? Eller? Ja, men det finns ju utmaningar med det. Jag är inte förvånad över valet egentligen, för att antikroppar har kapacitet att både vara väldigt specifika men också ha en kapacitet att prata med omgivande vävnader så att man också, som Gunilla beskriver, får bort det skadliga materialet. Så det är ju liksom en del av mekanismen. Men det är ju helt klart svårare då att exponera den sjuka vävnaden för terapin. Och det hör vi ju nu liksom att första generationens läkemedel är här. Och nästa generations läkemedel handlar mycket om att få upp dosen i hjärnan med nästa innovation. Och det är ju också spännande att följa, för det sker en dramatik bakom här nu där det är en kapplöpning om det steget som kommer också säkerligen förbättra effekt och ge en bättre säkerhetsprofil. Och vi ser väldigt mycket fina publikationer inom området som gör nu att, stimulerat av den här framgången, gör att vi förstår hur det här ska ske
vilken typ av bioteknologisk innovation som då kan driva det här, som BioArctic också är med kring. Så att de gjorde det inte lätt för sig, men helt rätt för sig, skulle jag säga. Bra. Ja, det är ju en lång process det här med läkemedelsutveckling och många delar ska falla på plats. Och man kan ju undra om ni vill bidra här med perspektiv på vad som krävs. Men först bara en fråga, lecanemab här nu då. Hur lång tid tog det egentligen från idé till produkt i det här fallet? Alltså Lars Landfeldts idéer, de är ju från 1900-talet. Från förra, ja. Och sen antikroppen, eller föregångaren till antikroppen som kom fram vid Uppsala universitet, det var ju strax efter millennieskiftet. Sen så är det BioArctic som tog fram lecanemab, och det var ju runt 2006, 5-6. Och Eisai kom in som full partner och licensierade 2007. 2005 gick de in i samarbete. Så att, och sen kliniska studierna, det var från 2010 till 2022. Första godkännandet blev 2023 i USA och kom till marknaden i USA 2023. Och sen till Japan och så Kina ganska snart därefter. Europa har haft en mycket jobbigare resa och blev godkänt nu i april 2025. Och vi hoppas ju verkligen på att det också ska bli godkänt med pris och subventionering så att det kommer patienter till godo även i Sverige. Det finns tillgängligt i Finland på privatkliniker, men jag vill ju hjälpa svenska patienter. Jag hoppas verkligen att det kommer till Sverige också. Det gäller att vara uthållig. Ja, tålamod måste man ha. Ja. Precis. Jag tänkte på, Karin, vad är det som krävs här annat? Vi pratar om innovation, samverkan. Är det någonting som du tänker som du vill lyfta fram här? Nej, men en sak där jag också tycker att BioArctic representerar så väldigt fint och är banbrytande, det är ju just det här faktumet att det här är ju liksom nya sättet att utveckla innovativa läkemedel. Här har det varit ett stort paradigmskifte senaste 30 åren, att det är inte de stora läkemedelsföretagen som har allting inom sina väggar. Alltså där man både tog fram det nya, kom på idén, tog fram substansen och skötte hela utvecklingen. Utan här ser vi ju ett exempel på den nya världen där väldigt mycket av innovationerna sker ut i de små universitetsnära miljöerna för att sen utlicensieras på olika sätt och i olika upplägg till de ofta större bolagen. Så att det vi ser på kanske burkarna eller förpackningarna kan ju fortfarande vara de gamla kända stora drakarna. Men bakom det här så finns det ju en fantastisk förändring som har skett. Och jag tror att det finns siffror på ungefär 70% av den globala pipelinen idag utgörs alltså av substanser där innovationen och den tidiga utvecklingen kommer från den här typen av bolag. Och det är liksom bara början. Och det tycker jag är häftigt att se. Om jag bara får bygga vidare på det så jag menar, universiteten är jätteviktiga. Små innovativa bolag är jätteviktiga och tillsammans med kontraktsorganisationer som Karin representerar och så. Men sen behöver vi de stora bolagen. För det är de som sitter på pengarna och musklerna. Precis. Men även om det är Eisai som har gjort mycket av den kliniska forskningen så BioArctic, vi har varit med hela vägen och vi är fortfarande med. Vi gör fortfarande olika prekliniska aktiviteter för att stödja och hjälpa till regulatoriskt på olika sätt. Så att det har varit ett väldigt fint och nära samarbete under hela vägen. Och nu hoppas vi på att bygga en kommersiell organisation för att kommersialisera i Norden tillsammans med Eisai. Just det. Det är samverkan med väldigt många olika aktörer. Ja.
Och du vill lägga till något där, Erik? Eller? Jag kan bara säga lite det som ni har varit inne på, att det här är ju en sån komplex process. Den tar så mycket tid och kostar väldigt mycket pengar, så att det krävs verkligen att man samverkar och samarbetar. Jag tycker Biarctic är ett jättebra exempel på världsledande forskning, banbrytande forskning från universitetet. Industrin som är långsiktig i form av ASI har investerat mycket pengar i det här, men också att finansiering och börsintroduktion, så att alla de här delarna samverkar på ett bra sätt. Så verkligen ett skolboksexempel skulle jag säga. Precis, du lyfter fram det är inte samverkan akademi, industri, utan det är också kapitalet som måste in för att det ska nå patienterna till slut. Precis. Bra. Jag tänkte det här med kliniska prövningar på människor vet jag intresserar många här i publiken också. Vi har fått in några frågor om det. Så Karin, om jag frågar dig, vad behöver man veta innan man vågar eller ens får testa ett nytt läkemedel på människa? Ja, dels så kan vi bara börja med att säga att det som man ofta hör talas om vad gäller kliniska prövningar i media och så, det är ju ofta just de här sena, det man kallar för fas 3-studier då, som är de stora, väldigt, väldigt kostsamma studierna som man gör och där man mäter effekten och som ligger till grunden för själva registreringsansökan. Men dessförinnan, och det här syns ju oftast inte i kanske media och så, att det är ju ett helt pärlband av andra kliniska prövningar som måste göras innan. Och de kan ofta vara ganska många, men de absolut allra första sker ju ofta kanske 5-10 år innan man gör den här sista viktiga fas 3-studien. Och då krävs det ju väldigt gedigna resultat när man har tittat på hur läkemedlet beter sig, både på labbänken och också i djurstudier. Där har vi ju inte riktigt kommit ifrån den typen av studier än, och det finns ju då krav på att hur de ska ha genomförts och vad man ska ha tittat på för typ av data. Så det är enorma säkerhetskrav som ligger bakom innan man får det här godkänt. Och det ska ju då också, det man också hör mycket i media, det är när ett läkemedel blir godkänt av den regulatoriska myndigheten i olika länder. Men hela det här pärlbandet, många kräver också, varje individuell liten klinisk prövning kräver ju i sig ett regulatoriskt godkännande. Så att det är väldigt reglerat. Ja. Det är väga riskerna mot nyttan hela tiden. Jag vänder mig här nu till dig, Sara. Vilka utmaningar, finns det några särskilda utmaningar med de här nya avancerade läkemedelsterapierna eller biologiska läkemedel eller ATMP som vi pratar om nu, de här avancerade nya cellterapier, just när det gäller kliniska prövningar? Det som är bra med de här proteinläkemedlen som vi pratar om här, det är att antikroppar är väldigt specifika, som jag sa tidigare. Så att man vet oftast att det finns en riskprofil som framförallt har att göra med immunförsvaret. Och det man arbetar med då i form av de här paketen som ska förutsäga säkerhetsaspekterna, det är att man försöker skapa sig då en idé om vilka typer av risker finns det. Och sen så bygger man liksom ett paket av säkerhetsstudier kring det. Så oftast så måste man vara då väldigt både biologiskt kunnig och läkemedelskunnig för att göra det här. Men det är inte lika ofta kanske den här riktigt förvånande biverkan som kan komma med de här kemiska småmolekylerna om man har gjort sin läxa rätt. Men däremot så finns det aspekter kring produktionskostnader som är väldigt höga i början
av den här starten. Och det kan vara väldigt utmanande och det är spännande att se här det här tidiga avtalet med en stor aktör var ju väldigt viktigt. Och jag har också varit med om den här typen av läkemedelsutveckling där vi inte har kommit vidare för produktionskostnaden är för hög. Och att vi kanske inte har det riskkapitalet i Sverige eller Europa som är villiga att ta den kostnaden. Och det måste vi jobba mer med så att vi kommer över tröskeln för att faktiskt se och lyfta på locket om våra innovationer kan bygga nästa stora bolag i Sverige. Och det är lite tråkigt men det är väldigt roligt att se hur det har hänt här och också att Gunilla trycker på att man ska igen vara modig, ta ett tidigt avtal. Det är kanske inte alla som lyckas med det, men det handlar också om att styrelsen ska säga att vi ska ha det här avtalet och det kanske inte alla styrelsemedlemmar är beredda att ta i ett tidigt skede. För man ger också bort en viss del av det, men man kanske bygger något större och det är spännande och därför få titta in på en resa på det här sättet. Erik? Jag kan bara lägga till där också det här med small molecules och biologiska läkemedel. En nackdel kan ju vara med biologiska läkemedel och administrera dem för de bryts ner om man tar dem som en tablett. Just det. Och för vissa patientgrupper så blir det ju ganska utmanande och däribland då Alzheimer-patienter om man ska åka in på ett sjukhus varannan vecka och ta en intravenös infusion under en timme. Och sen finns det ju lösningar på det. Biarctic och deras partner har utvecklat en subkutan formulering då, så man kan ta en spruta under huden. Så det finns lösningar men det är också en utmaning med biologiska läkemedel. Det finns en framtid även för oss som jobbar med de här små molekylerna. Absolut. Ja, det låter bra. Sara, när ett läkemedel väl är godkänd hos läkemedelsmyndigheterna, vad är det som återstår då för att det ska nå fram till en patient i slutändan? Det är inte bara klart liksom. Nej, men när det är just den här administrationen som vi ser på sjukhusen, då vill man ju också få en reimbursement kallar man det ju. Alltså att vi ser att samhället då tar kostnaden för läkemedel när man förskriver det till patienten. Och då återstår det ju att bedöma då kostnadseffektiviteten för det här läkemedlet och se om man då klarar av att som samhälle stå för det. Så att även om vi har ett godkännande på EU-nivå så sker det då en bedömning av pris kontra nytta och det sker inom Europa då i varje land i princip. Och det är därför vi kan se ganska stora fördröjningar när vi får läkemedlen i Sverige jämfört med USA till exempel. Just det. Erik, får se om du vågar dig på en analys här. När tror du att patienterna i Sverige får tillgång till lecanemab här? Oj, ja, men det är en bra fråga. Vi hoppas så snart som möjligt. Men det är lite som Sara var inne på här. Det är diskussioner om pris och subvention. Och det är ganska utmanande. Vi vet ju att priserna i USA är dubbelt så höga. Och i Sverige till exempel så har man ju ett sätt när man utvärderar priset och att man mäter kvalitetsjusterade levnadsår och sätter ett pris på det. Och där har man egentligen inte, i många europeiska länder, inte räknat upp det här med inflation och så vidare, så att den prislappen har varit oförändrad under väldigt lång tid, vilket har då satt press på mycket läkemedelspriser då. Och det har ju lett till att vissa läkemedel inte ens lanseras i Europa. Så det är en utmaning. Och till exempel så värdesätter man ju ett liv i trafiken högre i Sverige än ett liv på ett sjukhus. Och det är ganska en tankeställare tycker jag. Och jag tror att det är viktigt för hela industrin att vi börjar fundera lite på om vi faktiskt inte ska betala lite mer för innovativa läkemedel. Just det. Dels att det ger väldigt mycket för patienter såklart, men också för hela samhället och arbetstillfällen.
Karin, du ville haka på. Ja, jag vill verkligen haka på här, för här måste verkligen Europa kliva fram. Så är det bara, och det är ganska bråttom. Därför att ska vi ha tillgänglighet till de nya innovativa behandlingarna i Sverige och Europa, då måste vi ha ett lite annat sätt att hantera den här ruljansen. Och vi hör ju bara det som är beskrivet i det här fallet. Godkännande i USA och reimbursement sen 2 år tillbaka. Ja. Och här nu i och då får man tillgång till en stor marknad på ett bräde, så att säga. Och om man då tänker den investeringen som krävs då här, så är ju risken att Europa kommer väldigt långt ner på prioriteringslistan för de här, inte bara för de här företagen utan även för kapitalet som behövs för att man ska liksom nå fram. Så allting hänger ihop. Men det är jätteviktigt att våra politiker och beslutsfattare i Europa har det här med sig och verkligen försöker få till en förändring. Ser du att det håller på att hända? Ja, skulle jag vilja säga. Jag tror att man har adresserat det. Det finns en Biotech Act och det finns en del saker som är på gång. Men vi är fortsatt lite för långsamma. Då ska vi liksom införa en pilot under nästa år. Ja, it still remains to be seen. Bra, då ska vi se här. Vi kanske ska fortsätta på spåret kring det här med att bilda bolag och finansiering. Det har vi varit inne på här också. Så Erik, har du några tips hur man ska lyckas med finansiering fram till ett registrerat läkemedel? Det här är också frågor från publiken som jag har fått samlat in här. Och vi hörde ju lite grann taktik här från Gunilla, men har du några enkla tips? Ja, så enkla tips är nog svårt att komma med, men finansiering är ju en väldigt, vare sig man tycker det är bra eller inte, så är det en viktig del om man ska lyckas och ta ett läkemedel hela vägen från forskning till marknad. Och det handlar mycket om att vara öppen för dialog och samarbeten. Så att jag uppmuntrar alla att liksom söka kontakt och föra diskussioner tidigt så att man förstår lite vad som krävs och vad investerare tittar efter när de investerar i den här typen av bolag. Sen finns det ju många olika vägar som man kan gå. Man kan vända sig till läkemedelsindustrin och sälja bort en del av framtida uppsida för att få hjälp med utveckling, eller så kan man försöka göra det själv för ett projekt lite längre i utvecklingen, och på så vis så behåller man kontroll, du behåller en större del av värdet också i företaget om du kan göra det själv. Och då måste man se till att få finansiering, och aktiemarknaden är ett bra sånt sätt, men det är oftast när man har kommit lite längre. Generellt sett när man har proof of concept, där man säger att man har visat på någon typ av effekt i människa. Sen finns det ju venture, det som kallas riskkapital, som är ett litet politiskt laddat ord, men som egentligen handlar om att det är pengar som är beredda att ta väldigt mycket risk. För investerare i ett projekt som är i preklinik eller precis har gått in i klinik och testas på människa för första gången, så har du ju 5-10% chans att ta det hela vägen. Så att det är ganska svårt att gå till en investerare och säga att du kan få investera i det här företaget, men med 90% sannolikhet så kommer det inte att funka. Så att riskkapital, eller det som kallas venture capital, är en väldigt viktig del också. Och där finns det lite olika varianter också. Hur ser tillgången ut på riskkapital idag? Nej, men det finns, vi har ju statliga industrifonden, investerar i den här typen av bolag, tidiga startupbolag. Vi har en del stiftelser, Novostiftelsen i Danmark är en väldigt viktig, skulle jag säga, fond för att ge pengar till tidiga bolag.
Vi har också lite privata pengar, till exempel HealthCap som också är väldigt viktiga i det här ekosystemet. Och sen finns det ett antal globala riskkapitalistfonder och som ger pengar till de här tidiga bolagen. Men det är en konkurrens, det är en global marknad och vi kanske kommer in på det, men det händer väldigt mycket i Kina till exempel. Det händer väldigt mycket i USA såklart, så att vi måste fortsätta vara på tårna och se till att vi också får del av de här pengarna. Nu ville du haka på dig, Jag tänkte bara, ville också bara säga att det som ändå underlättar, eller åtminstone gör det lite mindre svårt när man är i kommunikation med investerare, det är ju ändå att man säkerställer att man har omgett sig med rätt personer och kompetenser och expertkunskap. Och det var en detalj som du nämnde, Gunilla, i ditt föredrag, som var att ni har varit väldigt mycket fokus på science och datadrivet. Jag vill gärna liksom knyta an till det, för att åtminstone ha det att stå på gör det hela lite mindre svårt. Oavsett vilken investerare man pratar med. Jag håller helt med. Det är en jätteviktig del. När vi tittar på den här typen av forskningsbolag är det väldigt datadrivet. Man måste kunna lita på kvaliteten. Just det. Och där blir en börsnotering sen som BioArctic en kvalitetsstämpel. För då vet man att det är externt granskat, inte bara forskningen men också siffrorna. Just det. Det leder mig in på nästa fråga. Ja, du vill lägga jag tänkte till bara något. lägga till. Jag menar, ja. en utmaning är ju att få in de första pengarna. För om man tittar på BioArctics resa så var ju det dels anslag från svenska Vinnova och sen kom ju Eisai in väldigt tidigt med forskningssamarbete innan det blev licens. Och BioArctic, vi har gjort det flera gånger att vi har gått ihop med stora bolag och gjort ett forskningssamarbete. Och sen när vi visar att vi kan leverera, då får vi en licens. Så att man vågar gå in i en sån och inte bara satsa på licensen direkt. Utan, och det kan vara ett bra sätt. För att i Sverige vi är ju kända för att vi är duktiga på högkvalitativ forskning. Och vi gör det vi säger. Säger vi att vi ska göra något, då gör vi det. Och för oss är det självklart, men det kanske inte är riktigt så på samma sätt runt om i världen. Och det ser vi om vi tittar lite västerut. Det sägs väldigt mycket just nu därifrån. Som tur är händer inte allt. Men svenskar, vi har ett väldigt, väldigt gott rykte. Vi står för hög kvalitet och ärlighet. Och jag tror att det är en viktig del i det hela. Sen så finns det ju olika sätt. Och har man väl... vi har ju gjort flera affärer och fått den här kvalitetsstämpeln med extern validering. Börsintroduktionen är en sån, Eisai är en sån, de olika grants som vi har fått också från Horizon 2020 i Europa. Ju fler sådana stämplar man får, då får man än lättare att få ytterligare attrahera ytterligare intressenter och så vidare. Vi var på JP Morgan i San Francisco nu förra veckan och ett jätteintresse kring många av våra tekniker och jag tror att har man väl fått det första, det är det. Det är som att få första jobbet. Får jag bara första bra jobbet? tips här. Gå hem Ja, och bara en liten... Visst var det väl dessutom så att BioArctic också fick investering från Uppsala, det som nu heter Uppsala universitet Invest, eller hur? Absolut. Men tack för att du säger det. För jag menar, den höll jag på att glömma. Tack. Nej, men då, när Per och Lars, de vill ju starta bolag, det var strax efter millennieskiftet och ni vet IT-krisen och annat. Det var inte jättelätt att få igång bolaget. Men när de väl fick det, då var det ju faktiskt 2 aktörer som stoppade in pengar först. Och det ena var Uppsala universitets holdingbolaget och det andra var Karolinska institutets KIA. Just och de investeringarna, det var inte så mycket pengar. Det var inte mycket, nej. Tillsammans under 1 miljon. Men väldigt bra. I samband med IPO så vet jag att det var 80 gånger utväxling på de pengarna. Det var inte dåligt. Så, att, så de här första, det är det som är svårt. Få första jobbet eller första pengarna in.
Och har man sen lyckats så kan det bli lättare sen. Gunilla, kan du säga något kort också om vad är fördelarna är med att bli ett börsintroducerat bolag? Det är fördelar, vi förstår att det blir men mer inte pengar. bara fördelar. Nej, jag menar det. Fördelar och nackdelar. Ja. Nej, men alltså, man tittar på mitt jobb som vd. Det är ett helt annat jobb att vara vd för ett börsbolag än det jobbet som jag fick först när jag började på Biarctic, när det var ett privatägt forskningsbolag. Och vad man ville var att jag skulle hjälpa till att vidareutveckla bolaget till först forskning och utveckling, R&D, så att vi hade alla regelrätt kunde göra kliniska prövningar och så vidare. Och sen så att skaffa finansiering, det har ju varit mitt jobb hela tiden. Och en börsintroduktion. Och alltså det är ju flera regelverk som dels allting som har med reglerad verksamhet, om man jobbar med läkemedelsutveckling och läkemedelsförsäljning. Och sen är det ju ett annat regelverk som handlar om att vara på börsen. Och de lirar inte alltid helt, vilket är en utmaning. Men att vara, det är en kvalitetsstämpel att vara ett börsbolag. Och det är fantastiskt, tycker jag, spännande också att jobba tillsammans med investerare och analytiker och så vidare. Men man får vara på tårna hela tiden. Och börskursen går ibland upp och ibland ner. Och sen förhoppningsvis upp igen. Ja, vi hade kunnat fortsätta prata om det här, tror jag, länge. Men jag går över här till en fråga. Ska vi se här. Min fråga gällde hur BioArctics framgångar nu påverkar fältet. Kommer vi få se massa nya bolag som vågar ta steget över här nu? Är det Sara eller Erik, eller vem vill svara? Ja, men jag kan börja lite. Ja. Nej, men jag tycker dels det du nämnde, Sara, inom immunonkologi och de framsteg som vi såg där för 15 år sedan. Det födde ju ytterligare investeringar och ytterligare framgångar. Jag tror att det är samma sak här. Det är ett fält som har varit förknippat med misslyckanden under så lång tid, trots att det är ett jättestort medicinskt behov. Nu har vi fått den första läkemedlet som faktiskt modifierar sjukdomsförloppet, och jag tror att det kommer hända väldigt mycket inom det här fältet. Det är mitt tips. Kommande 10 åren så tror jag nervsystemet och hjärnans sjukdomar kommer att verkligen vara i fokus. Och sen är det vissa andra teknologiska genombrott som förenklar, skulle jag säga. Dels det här med att faktiskt få in läkemedel i hjärnan. Och där är ju också Biarctic i framkant med att ha den här brain transporter-teknologin då, som gör att man får in mer av den aktiva substansen i hjärnan. Och tror jag också att man kan faktiskt med biomarkörer mäta på ett helt annat sätt idag än för 10 år sedan vad som händer i hjärnan när man behandlar med en antikropp som lecanemab. Och det gör att det blir mycket enklare också att göra studier. Så jag tror att det här är början på verkligen en revolution inom det här området. Goda nyheter för alla patienter också. Väldigt roligt att höra. Ska vi ta elefanten i rummet, världsläget? Hur påverkar världsläget nu forskning och utveckling och ett bolags möjligheter? Det är tullar och pressade läkemedelspriser. Är det någon som, Gunilla, du är jag kan börja lite grann. Ja. Jag var ju på Dagens Industri, ett stort investerarevent igår kväll. Och det var väldigt mycket diskussioner kring just den här omvärldsproblematiken och hur den påverkar. Och där är det ju så att olika sektorer påverkar ju olika mycket. Bilindustrin påverkas direkt. Om man tittar på oss på Biarctic så än så länge så tack vare att vi har vår partner Eisai som då har produktion både i USA och i Schweiz och till viss del även i Asien, så har vi ett sätt än så länge som gör att vi inte har påverkats så mycket. Men om man då tittar på hela Europas läkemedelsförsörjning i framtiden
om man fortsätter sätta kravet från USA att de inte ska betala mer än vad andra länder gör, då hör vi många stora bolag som säger att Europa är bara 10-15% av världsmarknaden. Varför ska vi ge Europa läkemedel billigare om det gör att vi måste sänka priset i USA som är den största marknaden? Då skippar vi hellre Europa. Och det här skrämmer mig. För det skrämmer mig att inte Europas patienter i så fall får innovation. Utan att då får vi hålla till godo med gamla mediciner. Vi vill väl ha också världens bästa mediciner, särskilt när de är framtagna. Bland annat från Sverige och så vidare. Så att det här är något som är lite oroande just nu. Men just nu för BioArctic än så länge så ser det ut som att vi inte har varit så påverkade. Sen tror jag att det är jätteviktigt att ha lite is i magen. Att inte svänga på allting som kommer direkt. Och sen gäller det att vi, som Karin sa, står upp för Europa och står upp för det vi tror på, demokrati och annat. Nästa del här, det var Sveriges konkurrenskraft. Vi är lite redan slidat in på det, kan vi säga, och Europas också. Jag hade frågor om då vad är det som behövs för att Sverige eller Europa ska vara konkurrenskraftiga inom läkemedelsutveckling. Kliniska prövningar vet jag också att ni har varit inne på här. Vad handlar det om? Är det politisk vilja, resurser, kultur, regelverk? Sara? Nej, men när man ser att vi nu, som Gunilla nämner, är en föregångare inom så många delar, både kring diagnostik, terapi, förståelse för sjukdomsförloppet. Om vi tittar tillbaka till immunonkologin så var det ju också någon som gick i bräschen för att de här läkemedlen kom till, som nu är fantastiska verktyg för att se till att till exempel spridd cancer då faktiskt i många fall kan botas. Och då har ju samma bolag som introducerade första generationen kommit med andra generationens läkemedel. Och om vi då inte visar på något sätt att vi tror på det, jag förstår inte. Det är klart att vi kan göra saker bättre, och det är klart att första generationens läkemedel inte kanske är perfekt, men det är ju banbrytande. Och nästa generation då har ju en chans att komma från de som kan allting och också har gjort en resa. För att det handlar ju om att man måste göra allting från början. Och det är inte så enkelt. Det är inte så enkelt att utbilda hälso- och sjukvården inom ett helt nytt område. Det måste vi vara ödmjuka inför och också låta föregångare få plats då att växa, tänker jag. Och här har vi ju en unik möjlighet till det. Karin lutar sig fram här. Ja, nej, men just också då för att koppla på där, och nu finns det ju ganska mycket fokus kring att vi, både Sverige och Europa, måste också kliva fram och få hit fler kliniska prövningar. För det finns en koppling mellan att genomföra kliniska prövningar i ett land och tillgängligheten till de nya innovativa behandlingarna när de finns godkända, regulatoriskt godkända. Och det här är liksom väldigt, det är många delar som hänger ihop, men den kopplingen är ju väldigt, väldigt tydlig. Att det är också ett sätt att öka kunskapen i sjukvården för en specifik ny innovativ. Därför att de nya innovativa behandlingarna är ju ofta, de är ju nya, och det behövs ju kunskap för att implementera dem i vården på rätt sätt. Där har det väl skett lite initiativ i alla fall, Sweet Trial och absolut, och det pågår ju i flera europeiska länder, även Sverige, och man gör lite olika saker i olika länder, men det är bra initiativ som är på gång där.
Karin, jag vet du brukar ju också trycka på att Sverige faktiskt är starka inom läkemedelsutveckling i olika bitar. Vill du? Ja, men alltså, men just det här nya sättet att ta fram läkemedel så tillvida att det är många av de små bolagen som står för innovationerna och de första årens utvecklingsresa. Just den delen tycker jag att vi behöver belysa mer, därför att där är vi riktigt, riktigt bra. Det är ju en av Sveriges paradgrenar att stå för, vara duktiga på att samverka. Vi har både djup specialistkunskap, men vi har också tvärfunktionella kapaciteter att driva de här projekten på det här nya sättet. Det vill säga, de små företagen kan inte ha all kunskap internt, utan att man då samarbetar på olika sätt. Så som ni är ett lysande exempel på, för att driva de här projekten framåt. Och där är vi bra. Vi är starka inom både forskning och sen måste vi ju säkerställa att framtidens läkemedelsutvecklare också att den utvecklingen fortsätter, eftersom det är många som jobbar med det här idag som har fått den skolningen i de stora bolagen. Just det. Vilken fin övergång Ja, till min nästa. Nästa block här skulle handla lite grann om utbildning. Jag vet vi har studenter här ute i publiken som utbildas och kanske drömmer om att arbeta i läkemedelsbranschen, och säkerligen några föräldrar också som vill fundera åt sina barn. Men Gunilla, jag vet ju att under din tid på BioArctic har ju antalet anställda ökat markant. Jag tror du pratade om det var 10 och nu är det över 100. Nu var 20 ungefär när jag började och nu är vi över 140. Och vi växer och växer. Mm. Och kan du säga något om kompetensförsörjning då? Är det lätt att hitta kompetens och vilka kompetenser efterfrågar ni här? Ja. BioArctic, vi är ju ett innovationsbolag och kommer att fortsätta vara det. Även om vi nu bygger en försäljningsorganisation också, så är ju kärnan och hjärtat kommer att fortsätta vara fortsatt innovation och forskning och läkemedelsutveckling. Och vi har ju över 100 som jobbar idag inom R&D-funktionen. Och vi fortsätter att anställa forskare. Och vi har också en karriärsutveckling så att man kan växa i graderna som forskare. Vilket är jätteviktigt, så att man inte... Är man riktigt spjutspetsforskare, då ska man fortsätta vara spjutspetsforskare och ha en bra karriär inom vårt bolag och inte behöva bli linjechef eller projektledare. En del har den fallenheten och de ska vara det. En del ska fortsätta specialistkarriären. Så det har vi jobbat en hel del med. Och alltså, vi har ju förmånen nu i och med att vi är så attraktivt bolag. När vi har annonser ute nu så har vi flera 100 sökande. Men det har ju inte alltid varit så. När jag började, vi var 20 och vi hade inte råd att anställa personer på alla sätt som man kanske ville, utan man fick hitta olika sätt att hanka sig fram. Idag så har vi ju förmånen att vi kan anställa på ett väldigt, väldigt bra sätt och fortsätta växa. Men jag är lite orolig för, så att säga, tvärfunktionell projektledning. Det lär man sig längs resans gång. Man kan få en viss utbildning via universitetet, men sen lär man sig det när man jobbar, on the job training. Och det är en fantastisk skolning i stora bolag där man får se dem. Nu tror jag att kontraktsorganisationerna är en del där man får se mera. Och en riktigt bra del som är tvärfunktionell projektledning, det är de som jobbar inom regulatory affairs. För de får knyta ihop de olika delarna, olika discipliner i läkemedelsutvecklingen. Så att min skolning, jag har ju haft förmånen att få jobba som global projektledare för olika läkemedelsprojekt och lära mig hur olika delar hänger ihop.
och det här är det som är svårt att få från universitetet, utan där måste man hitta ett sätt att fortsätta få fram den kompetensen i Sverige. Vi har AstraZeneca i Mölndal, ska vi inte glömma bort, som ett stort bolag, men i övrigt så är det många lite mindre bolag, och där tror jag kontraktsorganisationerna har en viktig del, för de får se många olika delar. Men just det här att sätta ihop ett läkemedelsutvecklingsprogram som är unikt för varje läkemedel. Den det är det kompetensen. livslånga lärandet man måste fortsätta. Absolut. Och du pratar om att du anställer gärna forskare och då kanske är forskarutbildade. Men vem ska ta hand om de här nyutexaminerade då? Man måste ju få in de unga som kan utvecklas. Vet Karin, du brukar prata om det. Ja, jag brukar göra det därför att jag tänker på devisen och just när om jag säger då, förr i tiden så när man hade disputerat så, eller var klar med sin grundutbildning och började på ett av de här stora bolagen, då jobbade man där man brukar säga att det var liksom en andra universitetsutbildning där man fick lära sig det här tvärfunktionella arbetssättet. När det nu inte finns längre, då kan vi ju inte bara sitta och säga att ja, men det finns inte längre och någon måste göra någonting. Utan min devis är att ingen kan ju ersätta det här tidigare sättet, men alla kan göra någonting. Och även vi är ju ett relativt litet bolag, även om vi är ganska stora i Norden. Men genom att anställa alla som har nyanställts kanske inte kan vara helt nya, men vi försöker absolut att med viss regelbundenhet ta in helt nyutexaminerade. Ofta från Uppsala universitet eftersom vi har mycket verksamhet här. Och det är fantastiskt därför att de är så kunniga och för ju med sig andra saker också in i ett bolag med sin färska kunskap. Så det vill jag verkligen slå ett slag för. Och formbara för fan. Absolut. Men det är jätteroligt. Bra, men då tror jag att vi ska gå över på sista frågorna. Och det rör lite ledarskap. Det har ju du lyft fram här och det är ett sånt bra exempel också på vad gott ledarskap leder till. Bara superkort, vad var det viktigaste beslut du tagit i utveckling av lecanemab här? Går det att säga? Du har ju berättat om mycket, men finns det någon? Ja, men det är klart att det är några beslut längs resans gång som har varit helt avgörande. Jag menar, dels så helt i början med Lars Landfells tanke att koppla det till de genetiska fynden. Och så att man vet att det har en koppling till patient och sjukdom direkt. Det är ju ett jätteviktigt beslut. Andra sådana kritiska beslut, det var ju det jag sa när man såg till att identifiera rätt patienter så att man inte har fel patienter i sina kliniska studier. Ytterligare en är hur man valde designen i fas 2 där man verkligen gjorde en fantastisk design. En ganska innovativ design för att utreda flera olika doser och dosregimer för att se vilken hade man bäst effekt. Och med känsliga mätinstrument så att man visste när man gjorde de stora dyra fas 3-studierna vilken dos man skulle gå vidare med som man sen kunde bekräfta. Så det finns några sådana kritiska beslut längs resans gång som har varit helt avgörande för den lyckade framgången. Ja, och Gunilla, du har ju varit med och tagit fram 3 läkemedel till marknaden. Det är ju unikt i sig. De flesta får ju inte vara med om något då. Nej. Och sen har du ju då varit vd i 11 år också. Väldigt lång tid för att vara vd. Så båda de här sakerna är ju helt fantastiska och unika. Så har du något tips här till publiken och så? När det gäller... Ska det vara tålamod jag ska säga? Det är tålamodet. Ja. Nej, men... jag vet inte vad jag ska svara på det. De är otroligt mycket erfarenhet. Men jag tänker så här, vi släpper in er andra. Vad är det som utmärker Gunilla, skulle ni säga? Vi tar.
Ja, Du ser ut att vilja börja jag kan där, börja Erik. förmånen att jobba med Gunilla lite externt och liksom snegla in mot Gunillas ledarskap. Granska mig. Ja, granska dig kanske, ett annat ord. Och jag tycker några kvaliteter som jag verkligen tycker sticker ut är att du är en mänsklig ledare. Man märker att du bygger ett bra team och att alla trivs runt omkring dig. Det tycker jag är en jätteviktig sak. Och sen att du är en god kommunikatör. Och det är extremt viktigt tycker jag också att man kan tydligt kommunicera både med aktiemarknaden men också med partners, med forskare. Att du kan prata språket som funkar mot alla delar av den här kedjan som krävs för att utveckla läkemedel. Så det är väl de 2 sakerna som jag tycker sticker ut mest. Tack. Jag kan haka på där då och jag tyckte att det summerade väldigt, jag satt och log här när jag såg de där 4 delarna med varmt hjärta, handslaget och cold feet. Och jag tycker att samverkan och samarbetet vi har haft, det har ibland innehållit förhandlingar. Ja, ganska tuffa förhandlingar har vi haft. Men det har alltid varit väldigt, väldigt professionellt och fair och du har alltid värnat ett gott och långsiktigt samarbetsklimat som baserar sig på en hög grad av förtroende. Så det tycker jag verkligen har präglat. Tack. Ja, jag har ju fått förmånen att följa lite vid sidan av, men någon gång har jag via ett företag jag har startat också fått vara med på en liten del av resan. Absolut. Och det har ju varit en ynnest att ni har varit modiga nog då att använda er av en annan innovation från Uppsala för att testa säkerheten på era substanser. Och det har ju varit bra för att bygga innovationer vidare i Uppsala. Så det är ju också en del av att ge tillbaka till systemet som vi har sett från dig. Och det är generöst. Sen upplever jag också att du är smart nog att vara mån om din egen tid. Att prioritera. Det är lätt att bli utspädd. Många förfrågningar. Men att du verkligen stenhårt hade fokus på det du skulle göra. Och det tror jag är en framgångssaga. Med de lovorden tror jag att det börjar bli dags att avrunda det här panelsamtalet. Gunilla, du visar ju tydligt vad man kan åstadkomma med ett värderingsdrivet och starkt ledarskap. Så det är jättekul att få lyssna till både din presentation och resa här och samtalet. Jag skulle vilja tala om att du är en mönsteralumn som verkar helt i linje med universitetets mål att genom högklassig forskning, utbildning, samverkan bidra till samhällsnytta, i det här fallet patientnytta och till en bättre värld helt enkelt. Och jag tycker också att ni hela samtalet här har visat vilken kraft som uppstår i mötet mellan akademi, näringsliv och samhälle. Det är där det händer så att säga. Ja, det är ju otroligt många som utexamineras från vårt universitet varje år och jag ser med tillförsikt att vi kommer se en årets alumn 2026 också. Och med det så vill jag uppmana er alla att gå in och nominera på årets alumn 2026. Ni har adressen där också. Bra, jag vill tacka dig Gunilla, jag vill tacka panelen för fantastiskt samtal och inte minst publiken. Stort tack. Jag vill uppmana er alla att sitta lite lugnt i båten. Det kommer hända lite grann mer här på scenen och sen ska vi vandra ut allihopa i en liten procession här. Så att vi väntar på det. Sen är det avslut för kvällen här. Bra!
Får vi buga oss, Stanley?